Noradaån, Kungsgården och Norada. Så här ser det ut en kall decemberdag. Minus 16, minus 17 grader. Ja, det är lite friskt. Men det är samtidigt vackert. Kommer en bil att passera bakom mig här. Då ska jag vända mig och gå och filma lite åt andra hållet. Här kommer ju ån uppifrån Trönor då och rinner ner mot Norala. Och sen så fortsätter den så småningom då ner mot Skänstaviken, Valdresviken och ut vid Flaket i Söderhamnsfjärden. Och nu går jag över till andra sidan vägen och hoppas att det inte kommer någon bil och kör över med. Nyss kom stora bussen till Trönö. Okej, det blir en liten försiktig promenad och så filmar vi lite medströms också. Ja, här kommer en bil. Så då får vi väl se upp då så att det inte bara springer ut över vägen. Ser klart ut från vänster. Ja, jag ser ingenting från höger heller. Nu hör jag ju en bil från vänster, så då får jag väl vänta igen då. Till den har passerat. En BMW, en röd BMW passerade. Ja, nu går jag lite sakta över vägen. Lite halkigt känns det som. Får vi försöka låta bli och snubbla i alla fall. Nej då, det går bra det här. Ja, så här ser det ut neråt då. Det är en lite speciell miljö här nere innan vi så småningom kommer ner till en damm. Ganska mycket lövskog, klibbal, gråal, sälg, hägg. Ja, en mycket varierande biotop. Men nu börjar det bli lite kallt att stå och hålla i den här filmkameran som är i telefonen. Så knallar jag tillbaka bortåt bilen. Så jag låter väl filmen gå lite medan jag promenerar. Så hör ni knarret under klackarna. Hur var det nu det var? Här kommer Fritjof Andersson. Det snöar på han satt. Det knarrar under klackarna. Det är en vinternatt. Ja, jag är inte Fritjof Andersson. Jag har ingen hatt och det snöar inte. Men det knarrar under klackarna. Ja, sådär. Nu ska jag vika av uppemot andra sidan vägen där jag har bilen parkerad. Det kommer bilar hela tiden. Så vi får se upp. Så, då så.